Schillingar från bergen, bad jag trodde det var rök, som det var ärlen. Skrev honom litet, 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 det är bucklet. Så att alla tar detta del på MP3, trodde att ni hade skrivit hooket. Nu måste vi på något sätt få dessa killingpatronerna att ta slut. För ska du sälja dina vänner för pengar, gå fin så sug min ar. I Sverige är det kläderna som gör mannen. I Kina är det barnen som gör kläderna. Världen är fucked up, en massa killingar som vågar snacka skit i sig till värre trådet. Killing tar gullefjun. Snacka skit så att munnen blir brun. Knip igen men är med i fillersnack. Annars tar vi det tillbaka till killingslapp. De är som killingar, man vet. De är som killingar, man hugger av dem huvudet. Men de fortsätter att springa. Ja, de är som killingar, man vet. De är som killingar, man hugger av dem huvudet. Men de fortsätter att springa. Ja, det löser hore, höna löpar runt om här. Som en voodoo-ceremoni när du flippar ut och sprutar blodet över mina kläder. Wow. Ingen är inne kan testa mig. Man, du borde veta gärna bäst det är. Bergen, Norge, Sverige, Danmark, R-E-S-B-E-K-T. Man är inte nog flinkis, gör det på instinkt. Instinktivt, det är vintage. Tar en limstift på din blinde skrift, hint, hint. Du må chilla lite, äga sinnsikt, insikt. Ingo sinnsikt, sinnsikt, ta med Tintin. Nu är alla inställt, detta kocken min. Dockar är på min tid, intill. Jag bara säger stopp, fucka ur när jag rullar upp. Höra dig snackar om mig, höra dig. Jag är sin gangster Tommy, jag är bara en rockarunge. Man är bytt av barriärer, skapar karriärer. TV2, radio, Sierra. Har en här av kärringar, utan snärringar. Som tar sina kläder, värdar. Graffar store, hur det mitt är på. På nu andra grejer än du grejer. Och på höra man gör det här på äkta äger. Så du kan lära. Ta och skriv det ner, folk. Detta här är MMG. 50-71, 50-80-80 upp i blocken. Docka chillingar, må bara kula ner. De är som chillingar, de vet de. Vi är liksom gamla boys. Det var hos dig jag spelade in första gången. Så håller du på att snacka en massa skit och skriver en massa skit på internet och hatar. Vad fan. Känns jävla flummigt att göra såna här grejer. Men det är helt klart dags. Jag tog dig med på en show. Gav dig ett jobb för att fyllt vi var borta. Ingen musikerlön, du fick halva mitt gart. För du tjatade till dig din. Det var väl lugnt att dela med en broder. Samma sak med mig. Men ni får se vad som händer i historien. Vem som är sann och vem som är fake. Vilket mest på min lur. Äger festivalen 2008. Skulle just gå på scen när jag läste det. Det var DJ Lark som fått reda på mitt gart. Och han var sur. Och jag tänkte bara varför. Och jag tar det gart. Ja, det har väl lite dum att göra. Han hade fått motorstopp i karriären. Och kunde inte längre bara tuta och köra. Så då lägger han sig i min business. Med sin slipade retorik. Och han skriver på Twitter att voice to men. Men maskinen är prätt och skit. Han tittar mig och min band med glöm. Tror det är ett skämt. Skriver de där till och samhällstjänster. Det känns bara mest som ett rop på hjälp. Fick ett mest på min lur när jag snuddar med bilen. Med Frej in i centrum i Malmö. Det var en snubbe som ville boka mig till en klubb för att spela lite plattor. Så han skrev vad de hade för budget. Jag skrev tillbaks vad jag tar för ditt klubbset. Och sen ringde han Larch och då stod allt ihop på nätet på 18 sekunder. Tjänar lika mycket som i månadslön på ett DJ-gig, DJ-gig. Och tänk jag är ju inte ens en DJ, tihihi. Men efter det här kanske du kan göra det likadant. Och sluta noja av andras pengar, Mr. DJ Lark. De är som chillingar, man vet. De är som chillingar, man hugger av dem huvudet. Men de fortsätter att springa. De är som chillingar, man vet. De är som chillingar, man hugger av dem huvudet. Men de fortsätter att springa. De är som chillingar, man vet. De är som chillingar, man hugger av dem huvudet.